God morgon på er. Jag vill bara skicka ut en liten hälsning till alla mina kollegor där ute. Du är en så bra busschaufför. Du är så kompetent och du gör verkligen skillnad i människors liv. Alltså fattar du, du kan köra stora, feta, långa, höga fordon. Du vet precis hur man gör. Varje dag så ser du till att folk kommer till jobbet, till skolan. Och du gör ett så bra jobb. När du möter dina resenärer med värme, med ett leende, kanske ett hej, så ser du dina medmänniskor. Du får personen att känna sig sedd och uppskattad. Det betyder så mycket för alla människor, rakt över brädet, oavsett vem man är. Det är betydelsefullt. När du hjälper en resenär med en biljett eller någon fråga de har, du tar dig tid, du låter det ta tid, ser dem, uppskattar dem, förklarar, försöker hjälpa, då betyder det någonting. Det är så häftigt när man tänker på det. Du gör skillnad hela tiden, varje dag. Du kanske har kört 1 år, 2 år, 20 år. Du kanske inte ens tänker på det. Men jag vill att du ska veta att du gör skillnad. Tänk på det nästa gång du åker ut från resecentrum eller från en knutpunkt och se alla bussar avgå samtidigt i olika ställen, olika håll. Du är en del av ett fantastiskt nätverk liksom, av människor som förflyttar sig, och du är den som gör att det sker. Va? Är inte det coolt? Det är svincoolt! När du kör mjukt och försiktigt, tar det lugnt i svängarna, så gör du så att folk inte behöver hålla i sig för glatta livet. Du behöver liksom, personer med barnvagnar eller äldre personer behöver inte vara oroliga för att ramla eller för att någon ska skada sig och göra sig illa. Då gör du skillnad. När du kör så bra så att någon kommer fram och säger bra kört eller tack för skjutsen, då har du gjort tillräckligt stor skillnad i den personens liv så att de liksom trotsade sin rädsla och den personen går fram och säger det till dig. Det är stort. Men visst skulle man ibland vilja ha lite mer uppskattning från resenärer, ett tack eller vad som helst. Det är tyvärr ganska sällan. Men det är inte heller så konstigt. För vi människor är de absolut mest sociala varelser på den här planeten. Alltså till en milda grad att folk faktiskt tar livet av sig för att de känner att de inte passar in. Att de inte tillhör flocken, att de blir utfrysta liksom ur samhället eller sitt sammanhang. Så allvarligt är det så att man känner att nej, det finns ingen mening med att leva. Förstår ni hur avgörande det är? Och liksom, så alla sitter och tänker. Det kanske är folk som tänker så här. Du, oh shit, den här busschauffören var supertrevlig. Eller körde asbra. Och sen så bara går man av. Kanske inte ens tänker tanken och säger det till någon, till chauffören. För att, vet ni vad som händer då? Då sticker man ut. Då sticker man ut ur flocken, den tillfälliga flocken som är. Det här bussen, det här som avgränsade ytan och utrymmet där alla sitter knäpptysta i sin egen lilla bubbla. Och så börjar någon prata. Och även om det är trevligt så sticker man ut. Folk reagerar, tittar på en. Man känner sig iakttagen. Det tror jag är en stor anledning till att inte så många faktiskt ger komplimanger. Så det är också en uppmaning till alla som åker buss att faktiskt tacka chauffören. Säg vad de tycker, om man tycker de gjort ett bra jobb. För det gör också skillnad i vårat liv liksom. Verkligen alltså. Och få höra sånt. Men ta det därför inte personligt, kära kollegor. Om folk inte tackar eller om du upplever att folk är otacksamma. Det handlar inte om det. Det handlar inte om det. Det handlar om att många är rädda och oroliga för hur man ska uppfattas i alla möjliga situationer. Det krävs inte mycket för att folk ska uppskatta dig som busschaufför. De flesta tror jag helt ärligt inte tänker så mycket på den som sitter och kör. Man går på sin buss och man går av. Liksom en helt neutral känsla. Man hatar inte den som kör. Men liksom man har ingen anledning att tänka på den. Det är liksom verkligheten. Och det märker man ibland när jag hejar. Och så får man inte ett hej tillbaka. De är inne i sin egna lilla värld. Kanske har hörlurar och så här. Det är ingenting. De är inte onda. De är liksom helt vanliga människor. Som är uppe i sitt eget huvud. Som vi alla är. Det är därför det krävs så lite. För att de ska se dig. Du ska se dem. Ni får ett utbyte. Och du kommer märka när du jobbar på det sättet. Så blir det en helt annan känsla i bussen. De gånger som det uppstår konflikter. Du vet säkert, du känner säkert igen det här. Det har blivit en konflikt. Man har tjafsat med någon. Det blir så tråkig stämning. Och det kan påverka. Det kan sitta och gnaga hela dagen. Och de gånger som man istället liksom får lite kontakt med någon. Man klickar lite extra med en resenär. Man småpratar lite. Skrattar ihop.
så lyfter det hela ens själ ju, eller hur? Du gör skillnad, du är bäst. Kör så du ryker, inte bokstavligt talat. Ha en fantastisk helg sen. Hej då!